Ja, välkomna, välkomna, välkomna. Vi kör igen. Förra avsnittet så sa vi att vi skulle ta och vi skulle ta drakarna. Fylla den här med drakar. Men frågan är, vi ska inte göra det. Vi kör det nästa. För först ska vi göra en liten grej här. Jag har nämligen gjort alla de här. Alla generators. Så att om vi... Ska vi se här. Hur ska vi få det här att funka? Om vi tar en av... Nej, vi tar inte en av varje. Jo, det gör vi. Tur att jag kan bestämma mig. För vi ska nämligen göra... Whoopsie daisy. Nu ska vi se. Vi tar de här. Så. Så det är redan fullt. Ja, det är jättebra. Gör vi så där. Tar vi bort allt onödigt shite här som vi inte behöver just nu. Så. Så gör vi så här. Så där. Och så där. Och så där. Då har vi allihopa. Mm, cool. Och då ska vi göra en generator. Vi ska nämligen göra en sån här. Rainbow generator. Oh shite, vi behöver sån här. Resonatings. Res. Wait, what? Res. Där. Två stycken sådana. Och, ja, för sig. Okej, vi gör här ändå. Okej. Vad är det? Där. Boop. Klick. Wait, what? Varför funkar inte? Åh nej, är det sånt här skit? Ibland så, vänta nu, oh vi ska ha, nej vi har såna. Då gör vi ett nytt försök här. Upp. Missing item. Overclocked och Netherstar. Vad tar de vägen? What? Där hamnar de, hela bunten. What? Oh shit. Den där behöver vi inte. Har vi alla nu? Där. Blup. Ah, kolla. Coolt. Har vi en sån? Och ska vi ha en sån? Ah, kolla. Coolt. Så. Och ska vi ha en sån? Ah. We have a rainbow generator. Tråkigt nu om vi har ett uppdrag här som har med det här att göra. För då måste vi göra det en gång till. Jag orkar inte. Så, då har vi den. Den här är den bästa generatoren som finns i hela spelet. Nej, bästa är den inte, men det är den som ger mest kraft i alla fall. Men den gör bara det om alla de andra generatorerna körs. Så vi gör så här, vi sätter den, den ska inte sitta här sen, men vi sätter den där. Okej? Precis. One generator are not running. Slimy generator, megamatic, bla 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 bla. Okej, okay. Coolt. Men den här ska vara utomhusen, för den kommer lysa med regnbågens alla färger. Men nu, vi kommer inte lyckas med det i det här avsnittet, men vi ska börja. Och då ska vi börja med survival furnace. Nu ska vi se här. Vilka är det? Undrar om inte Overclocked också är en sån där. Potion, Slimy, Culinary Death, Disenchantment, Ender, Explosive. Stay Frosty. Den där kommer jag inte riktigt ihåg vad den äter för någonting. Hitta den här. Kanske. En sån. Jo, här, vi får se. Så. För tanken är nu att vi ska göra det här nere i källaren. Och då ska jag någonstans här sätta upp de här, men så ska de ha tillgång till det som de behöver. Men jag tror att alla de här, förutom den där, jag vet inte varför den dök upp här, så kan vi använda kol. Tror jag faktiskt. Och kol ska vi då, hur ska vi göra här egentligen? Vi ska ha ett ställe där vi ska ha alla prylar. Och sen ska vi ha alla generatorer. Och så ska vi ha slangar och sladdar runt omkring här. Så frågan är om vi ska börja med materialet och sen generatorerna.
Men om vi ska ha materialet här och sen några generatorer där och några där. Jag har inte riktigt tänkt så långt faktiskt. Vi kan väl ska vi ta dem i mitten då? Jag gör det. Fast jag har inte riktigt förstått hur jag ska göra det här heller, kommer jag på nu. För om vi har en vägg med såna här. Det kan funka. Så då vi gör. Så, och så sätter vi. Ja, shit, kontrollen är där uppe. Jag slängde ju av med allting. Eller nej, jag slängde in det här. Här va? Ja, där. Coolt. Där, och så sätter vi kontrollen under. Så. Ur den här sen så drar vi en slang ditåt och en slang ditåt. Som ska föda alla system. Hur många är det? Jag ska se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Okej. Okay. Nu ska vi se. Här har vi 3. 6. Nio. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Och så sätter vi en till. Där. Okej. Okay. Och då ska vi se. Då måste vi ha en farm som gör kol. Och då ska vi ha den här Ultimate Furnace. Plopp, plopp. Den tar vi med oss. Sen ska vi ha en farm. Här har vi en farm. Och då behöver vi en cell. Vi kan ta en sån där. Det borde ju funka. Så, och så ska vi ha en, nej, sån. Där, och så ska vi sätta in den. Så. Men farmen ska vi inte ha där nere. Så då behöver vi. Då behöver vi en ender chest. Eller vi behöver faktiskt flera. Vi behöver 1, 2, 3, 4, 5, 6 många. Så ska vi ha färg på det här. Vad ska vi ta för färg då? Blå. För det har vi gott om. 1, 2, 3. Så, bara till en början. Så. Okej, okay. Ja, vi provar så. Och så. Då ska vi gå ner här. Wait. Här. Så. Och så sätter vi. Skit också, vi behöver en sak till. Vi behöver. Diamanter, har vi det? Där har vi massa diamanter. Så många behöver inte, men vart så. Frågan är då, ska vi ha. Jag kör, vi sätter en där och en där. Det har egentligen ingen betydelse. Och så tar vi bort dem. Jag glömde sätta färg på dem. Så, om vi gör 4 stycken. Blupp. Men sluta pricka fel. Blupp. Och så har vi inga kvar, för jag klantar med det. Jag tror inte. Riktigt med mig så många. De här diamanterna gör att de är mina personliga. Ja, vi börjar med de här blåa. Oj. Så. Så tar vi en sån här. Och så sätter vi den där. Sen tar vi nothing to undo. Fel knapp. Vi ska ha. Dem. Så sätter vi den där. Och sen så ska vi ha. Där lite rackan. Och så tar vi bort den. Där. Aha. Ta bort dem där, för det blir så konstigt när jag håller på med dem.
Sen så gör vi extract hela tiden och insert. Där. Så det betyder allt som hamnar i den ska in här. Okej. Okay. Och då har vi coal. Det ska vi inte ha. Vi ska ha charcoal. Okej, då får vi fixa det. Har vi det här uppe, tror jag. Char. Yes, sir, we do. Good. Så, och då sätter vi den. Vi kan ta den igen. Nej, vi börjar härifrån. Så. Och sen ska vi ha nyckeln. Vad tar den vägen? Där. Så låser vi den så. Så att det bara hamnar charcoal i den. Sen så tar vi de här. De. Och så ska vi se hur många. Så många. Nu gick inte längre. 2080 stackar. Om det får räcka då. Så. Coolt. Då tar vi och springer upp. Och då ska vi ta och kolla hur den här sträcker sig. Vi måste se hur mycket vi egentligen sjunkar här. Sjunkladdar. Vi går. Okej, okay, det går en bit här faktiskt. Vad försvann de där? Okej, okay. Vattnet. Så går det där borta. Hur ser det ut här borta då? Ah, här är en bra bit. Nice. Nice, nice, nice. Skulle vi kunna se att här. Den här är nog den sista chunk. Okej, okay, då tar vi den. Exakt, för där kommer den. Ja, perfekt. Här tar vi. Här blir bra. Nice. Ska vi ta den här. Åh, nej, det var inte insta. Men vad gjorde av den då? Vi tar den snabbt. Och då tar vi från hörnet här och så går vi. Hur många är det egentligen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oj, oj, vilken var det här? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 här. Och då ska vi ha. Kunde man ha den där eller? Jag glömde bort det så fort. Nej, precis. Den där måste ju vara där längst ner. Så att den här ska ner där. Boop. Och så tar vi den där. Och sätter där. Och så sätter vi out. Och sen så tar vi den där. Där. Så. No seeds. Vi ska inte ha seeds utan vi ska ha. Vi ska ha trä, va? Jag kan ta bort den där. Behövs inte de längre. Då ska vi se. Då ska vi ha oak saplings. Nej. Oh, oak saplings. De växer till sådana jättekonstiga träd. De blir så satan stora. I det här moldpacket. De blir ju gigantiska. Ska vi ta något annat? Vi tar. Bruce blir för långa. Då räcker den inte hela vägen upp. Ska vi ta Sakura. De tror jag är ganska normala. Och de går fortfarande att göra. Till. Kol. Sen ska vi ha en oktadykt. Shit, vi hade bara en kvar. Eller två kvar. Den där och den där skiter vi i. Så. Så kan vi stänga av de där hemska lasrarna innan vi får dem i ögat. Visserligen är röda lasrar så det ska funka. Det är de gröna som är farliga. Så. Där. Och då ska vi sätta den där. Coolt. Sen behöver vi sätta dem där. Så. Sen ska vi ha. Nu blir det fel. Okej. Pass på här. Först gör vi så här. Nej, fel. Vi gör så här.
Paper ska vi ha. Oj. Där, och så ska vi ha såna där. Vad heter de då? Där, 13 stycken. Perfekt. Nice. Så, jo, vi måste nämligen göra en yxa som är unbreakable. Så att om vi gör så här. Tar yxa. Vad är det egentligen man ska ha? Yxa. Sen ska man ha den där. Och sen ska man ha den där. Så, vi gör allting i papper. Så, för då kan vi nämligen ta. Nej, shit. Den där. Men släpp den där. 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 Och där. För då får vi nämligen 5 modifiers direkt. Och den gör pyttelite skada, den har 8 durability. Men den gör ingenting. Därför, vi ska ju nämligen göra den unbreakable. Så då kan den lika bra vara papper. Det gör ju ingenting. Så. Ja, just det, vi måste ha en till sån här kista. Vi behöver en till kista. Så då vi gör en the chest. Vi ska bara ta och göra staxna där först. Så. Så. Tar några stycken. 2 stycken blev det bara. Åh nej, ullen slut. Hemskt. Då ska vi ha en till färg. Vad ska vi ta för färg då då? Vad har vi för något? Har vi dye? Ja, det har vi. Oh, vad ska vi ta? Light gray. Vi kan ta den där. För den påminner ju om den blåa. Det blir bra. För då ska vi nämligen. Ska vi göra det här nere också? Ja, men jag tror faktiskt att vi ska det. Vi testar. Vi kan ha gott om plats här. Så vi gör så där. Sen så tar vi den här. Så gör vi den här färgen. Så gör vi de privata. Varför ser de ut så där? Skumt! Tar vi de här. Så, för då kan vi nämligen, vad ska vi göra det någonstans då? Ska vi ha dem? Oh. Jag vet inte. Då skulle vi nämligen kunna, vi sätter den här, vi kan flytta på den sen. Fast jag hatar att flytta på saker, men vi kan prova. Vad är det? Oops, jag fick inte med mig den. Wait, what? Vad är det nu då? Ah, där. Så, jo, för då kan vi nämligen göra så här. Sätter vi den där. Och sen sätter vi nu ska vi se, den där. Sätter vi där, tror jag. Nej, det behöver vi inte göra. Jo, det måste vi göra. Kanske inte exakt. Skitsamma, nu gör vi så. Borde ha tänkt igenom där innan. Så. Och sen så extraktar vi saker här, men inte vilka saker som helst, utan vi ska extrakta charcoal. Vad gjorde jag med den? Ja, den är här bort. Fel. Vad händer om vi nej! Charcoal. Det är ju trä vi ska. Okej, då måste vi gå upp dit igen. Vad jobbigt. Här ska vi se. Upp där, ner där. Upp, så svänger vi ner här. Så, där. Perfekt. No seeds, no axe. Här sätter vi då en sån här under chest. Så. Så talar vi om för den här att den ska skicka upp det där. Där. Nice, push. Always active, visst, varför inte. Den där ska vara där. Borde den inte hugga ner grejerna då? Jo, det var bra.
Och då hamnar de där. Ah shit, då kommer saplings hamna där också. Då får vi göra en liten... en trash can här sen. Ja, men då har vi... vi ska ha dem där också. Ta med några av dem. Så. Så. Så går vi ner här. Här. Och här. Så. Och då ska vi extrakta dem. Då ligger det där. Och då ska det åka ner där. När vi har... fixat den där som är då insert. Nej. Så, fyll den på där. Nice. Frågan är då. Ska vi fylla på med kol under eller ska vi fylla på med trä? Det har egentligen ingen betydelse. Ska vi fylla på med kol, då måste vi ha en sån här blå. Så det blir inget bra. Vi tar helt enkelt och gör så här. Vi provar om det funkar med den där. Om vi sätter insert där också. Hamnar det då? Svar nej. Varför slutar det? För det finns inga kvar. Då hamnar de där. Okej. Då tar vi bort den där. Sen så gör vi insert där istället. Då. Ah shit, vi måste ju... oh, gud, vi måste ha ett fil... aha. Okej, tar vi bort allting. Så, tar du vägen. Kom igen, fånga den. Jag kan inte fånga den, den är full av skit. Då sätter vi den... sätter vi den. Det här blir så stort. Det tar sån plats allting. Det här var inte bra. Kan hända att jag designar en liten smidigare variant sen när jag har koll på vad jag håller på med. Vad händer med filtret? Så. Sätter vi extract och så sätter vi... vad är filtret? Ja, den hamnar in där. Nej, den hamnar i den. Filter. Vilken kan det vara? Står inte. Hoppas på den där. Ja, det var den. Kan jag. Så. Åh, det funkar. Coolt. Perfekt. Okej, okay. Och sen så behöver vi ha den mörkblå. Där. Och sen ska vi ha de där. Och så ska vi ha extract always och insert. Och då borde de ha... Okej. Den tog hejvilt där, det var inte bra. Så då gör vi så här, då tar vi ett filter. Sätter filter där, säger extract och sen så säger vi charcoal. Så, det är bra. Kaboom. Ingenting där. That's weird. Hur får jag ut dem där? Extract, always active. Charcoal. Kom igen, charcoal. Så här då, ta bort den där, så jag provar vi att göra så här, där, och så gör vi så, och så tar vi in and out, insert, men extract, charcoal, always, and forever, insert, nu då. Okej, för någon anledning så drar den ut det underifrån. Okej, och då skulle vi försöka göra så här. Blir lite snyggare. Sätter vi den där. Och så tar vi insert på den där istället. Och så tar vi bort den där. Så. Okej. Nu ser det ut här borta. Ja, då ser det ut så där såklart. Ta bort den där. Så.
60 charcoals där. Så här, och så slänger vi in dem där. Då ska det bli, då hamnar några där. Det hamnar inga där. Okej, jag tog precis slut. Okej, okay, gör vi så där. 32 stycken. Rulp. Och då borde det hamna 32 här. Varför hamnade det 19 stycken sådana där? För att den här... Ah, okej. Okay. Det är riktigt märkligt om vi gör så här då. Kopplar av den där och så kopplar vi på den där. Ender chest, ultimate furnace, insert... Okej. Okay. Funkar det? Ja, det gör det faktiskt. Coolt. Men då tar vi den där och så slår vi på round robin istället. Så att den går både under och över. Nej, nu gjorde den inte. Varför inte då? Måste jag slå på round robin här också? Ja, den där behövs inte. Wait, what? Self-feed. Vad är det här för någonting? Jag tar ingenting. Wow! Wow! Wait, what? Funkade det? Ingen aning. Ja, det är tomt överallt. Ja, okej. Okay. Så den lilla maskinen kanske funkar. Den tar det därifrån. Skickar in både upp och ner. Och så drar den ut charcoal hit. Coolt. Och då ska vi... Vi testar... Oj då, det här blir ett jätteavsnitt. Men det får ni leva med. Så här ska det inte se ut. Men vi gör så här just nu bara. Nej. Klicka bort. Klicka bort. Sen så gör vi så här, så sätter vi en survivalist generator där, bara för att se om det funkar. Det här kommer inte gå, för det här betyder ju att om vi sätter ett filter där så kommer vi bara kunna... Vi sätter filter på maskinerna istället. Det blir ju bättre. Fast inte på extract utan på insert. Nej, vi får bara peta in kol här. För att om vi tar den på den här sidan. Då kan vi bara ha 5 stycken. Och vi behöver ju 16 stycken som ska ut i den här pipan. Så att om vi drar ut allt. Men vi säger bara åt dem. Ni får bara stoppa in dem i vissa. Då borde det också funka. Vad ska vi se? Den där är på insert. Så om vi nu gör extract på den här, vad händer då? Då bara funkar det. Det är ju skrämmande. Okej. Stopp. Wow. It works. Okej. Nu måste vi tänka till. Så det betyder att vi måste dra ut strömmen också. Men det kan jag fixa till. Så att Okej. Drar en sån här lina här. Burp. Sätter dit generatorerna med jämna mellanrum. Se till så att de bara tar emot den, det som de ska ha. Nästa maskin tar ju också kol. Och så kommer det finnas de som behöver Netherstars eller TNT. Och då sätter vi filter på dem. Och sen så kör vi redstone så att de alla startar samtidigt. Ja, det här blir jättekult. Jättekult. Okej. Okay. Så det betyder att jag sätter upp de som behöver kol. Vi ska kolla så här. Generators. Och sen kan jag sätta upp Ender Generator. Death Generator. Magmatic kan jag sätta upp också. För det är bara vanlig lava. Det är inget roligt. Så kan vi sätta upp Netherstar, Pink Generators. Culinary
sånt på, i videon sen, så ni får se hur vi gör det. Så det kan vara kul. Ja, men så gör vi. Cool. Och sen, när jag sätter igång den sista, då ska vi se när hela regnbågen lyser upp. Och hur vi löser det. Ja, men det här kan bli coolt. Vi får se. Eller så blir det katastrofalt. Men det tror jag inte. Hä, det blir ju bara som helst. Oavsett, hoppas vi ses nästa. Ha det bra för oss. Ja, hej.